grabbar, vi kunker upp pyramid. Ja, det är vi som jobbar nere till foten. Och vi sliter, och vi svettas för att inte tappa tid. Ja, det är synd om dem som inte fyller kvoten. Har man en gång kommit hit, blir man aldrig mer fri. Slutar man, så slutar man i gropen. Men om kungen sägs att han är son av solen. Håller rikedomen på vid maktens salar. Här finns ingenting som hotar. Här finns ingenting som stör. Ni vet, här är tankarna och rummen lika svalar. Och om någon måste dö eller några ska spö, finns det alltid de som verkställer besluten. För hit hörs ångest, ropen eller tjupen. Så det verkar som om det i varje tid och i alla sorters folk finns de som vill skapa pyramider där de själva sitter överst och har makten i sin hand, medan vi som slavar nedanför, ja, vi lider. Och om de där uppe i det blå inte längre kan förstå, utan föraktar alla oss som ger dem mat, ska pyramiderna till slut bli deras gravar. Mm.